Nej! Oh, epic save by Whippet! Jajamän! Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på min kanal. Nu är det så här... Hej Softies! Hej! Nu är det så här att jag har ju hört att Ford F-150 ligger i itershopen. Ja, just det. Den finns faktiskt här. Och bredvid den finns en fri sak som jag redan har hämtat faktiskt. Har du hämtat den? Nej. Ja, vet. Skitsamma. Här har ju Ford gått om folk och om man vill köpa saker, vilket vi inte promotar att man ska köpa saker, men om man vill så kan man använda min creator-kod här. Support a creator, Chris Whippet. Tack så mycket Chris Whippet för att du supportar dig själv. Tack så mycket Chris Whippet. Och så köper vi den här lilla rackaren. Så där. Vad kostar den då? 1500 credits. Ja. Jag vet inte om det är rare player banner. Vad är den jag fick gratis? Vet ju inte om det är dyrt eller billigt, men ja. Nej. Har jag satt på mig allt detta nu då? Eller ska jag behöva gå in i garaget och sätta på mig detta? Nej, banne mig. Jag får gå in och sätta på mig detta. Okej. Okay. Då får du göra det. Ja, då gör det. Sätter vi på oss den. Sätter vi på oss. Den kanske. I don't know, man. Det ser väldigt, väldigt amerikanskt ut, måste jag säga. Ja, det gör det verkligen. Ja, oh, ett dragspel på huvudet. Jag vet inte ens vilken bil jag köpt, vilken sak jag köpt. Du har dragspel på huvudet, ja. Very nice. Det tyckte jag var fint. Ja, vad mycket saker jag har helt plötsligt. Har jag köpt allt detta? Det kan man anta. Här är det nu, Ford. Men vänta nu, vad är det för... Fick jag ingen... Nej, jag fick kanske inte någon... Jag fick kanske inte någon sån här. Varför trodde jag att jag fick en sån här skit? Jag får aldrig någon goal explosion. Nej, det brukar jag faktiskt inte göra för heller. Så du behöver inte grina för mycket. Jag har ju bara standard. Så. Vänta nu. Hur ser jag vad jag fick nu? Kan du inte här sortera? Nej, jag tänkte att man kan... Jo, det kan man. Show filters. Ja. Den här har jag. Titanium vit. Har jag fått alla de här idag? Nej, det kan jag helt inte. Omöjligt få. Skitsak samma gott folk. Vi tar den här lilla Forden och så ska vi testa en match. Du har ju dragspel på huvudet. Ja. Du är helt crazy bananas. E-spirit Son Goku. Son Goku. Jag tar den. Ser du mitt dragspel? Ja, jag såg det förut. Sjukt snyggt. Ja. Oh my god. Aj, aj. Ja. Woohoo. Han säd hans bil låter som en radiostyrd bil. Jättejobbigt. Säd? Ja, han är inte det. Åh! Fan. Jag var så beredd där. Åh, jävla röd. Snyggt. Jäklar så hans bil låter. Går den in? Gjorde den! Woohoo! Första målet med min Ford. Ja, faktiskt. Jajamän. It's true. It's true. It's funny because it's true. My god. Nej. Jo då. Nej. Jo för fan. Jaha, det var du. Ja. Bort med bollen. Snyggt. Tack. Nej! Fan! Nej! Vad ofta det blir så här! Oj! Det blir riktigt ofta att vi är vid deras mål och de två och bollen går till vårat. Ja, vi kanske ska tänka på det då. Ja. Jag har ingen boost. Det är ofta så det blir mål när vi inte hinner i fatt bollen bara. Jag sticker hem och hämtar boost. Ja. Jag låg på taket. Ja, det är din, det är din. Det trodde jag med faktiskt. Ja. Ha! Oj, du är upplägg. Ja, men den hamnade rätt långt bort. Fan också. Nej, målis. Snyggt. Varför ändrar den färg? Sjukt störande. In! In! Jag hade en i boost där. Det var inte så mycket hurra över. Varför ändrar bollen färg? Jag vet faktiskt inte. Är det för att det är blått på deras sida och så blir det liksom bollen blå? Det måste vara något nytt. Din boll.
Det är inget jag sett förut. Din ball. Rappa ball. Ohoho, vad nära. Nej, den som skrattar först skrattar sist. Oj. Jag vet inte, jag tror vi skrattade först. Nej, men gud, hjälp mig. Nej! Oh, epic save by Whippet! Jajamän! Jajamän! Fjuttigt inlägg! Ja. Kul! Jättekul! Jättekul! Och hopp! Och kör framåt då! Oj. Fan! Det nuddar mig! Den nuddar mig. Det är en boll för fan. Ja, den bollen. Aj! Jag kan inte bara nudda. Jo. Det gjorde du. Nu då. Nu då! Det är din! Jävlar. Jag skulle göra en aerial, okej? Jag skulle försöka med en aerial, okej? Nu då? Nej, du vinner inte. Åh, nej. Vad händer där? Käften! Nej, fan. Du tog ner bollen. Den går rätt in i mål. Oj. Snyggt. In med den! Jag försöker! Jag har ingen boost. Jag ska hämta boost. Fan också! Jag tar den. Fan. Vart den säger på den? Oj. Åh, det här... Riktigt dåligt skott det blev den. Åh, det var tungt. Men vad fan? Är det vinst som leder? Ja, 2-0. Du ska inte snacka om dåliga skott, okej? Okay? Nej. Nej, softis! Jag har aldrig träffat bollen när jag gör sådär faktiskt. En gång kanske man kan göra det. Vi vann! Vi vinner den! Ja, jag tror inte vi vinner den! Jag gittar! Hejdå! Hejdå! Ses vi i nästa match, gott folk. Eller jag menar, ja, vi kör. Vi tar en paus och så kör vi en match till. Hallå, eller? Nu kör vi. Oh, ja! Mår du bra? Aj, nej, nu kliar jag sönder tröjan! Varför kliar jag alltid sönder tröjan? Vilken dålig tröja. Nej, men, alla mina tröjor kliar jag sönder på samma sida. Jättedålig tröja. Tröjor. Ja. Åh, softis. Upplägg till dem. Ja. Nej! Fick du sladd? Ja. Ja. Det gjorde jag faktiskt. Du ska få se den här. Så här bilen landar på tvären. Ja, nu såg man inte det, men ja. Jag landade på han och när jag landade så bara... Din bilboll. Hate when it happens. Gotta hate when it happens. Snyggt. Vilket jävla upplägg. Ja. Jag vet inte, jag snodde den kanske lite mer eller du bromsar. Nej, jag lämnar den faktiskt. Jag hade ingen boost. Asså! Nej, så jag lämnar den. My god, softis lämnar. Jag hörde att du var på väg där. Softis lämnar bollen. Ja. Han är sjuk ändå. Oj. Den också till exempel, eller? Ja, nej, ja, det blev så avigt när bilden var upp och ner bak och fram där så att jag tryckte på fel, helt enkelt. Okej. Okay. Jag såg inte ens att det var på väg att bli mål där. Jaha, okej. Okay. Det blev en sån.
Din boll, Jag bara tacka ta emot. Ja, men vi kommer en tre start. Mål på 40 sekunder. Det kommer en forfeit här nu. Nej, nej, det tror jag inte. Går då. Jag hämtar boost. Oh, fuck! Vad nära fick den. Uppskott. Vad sa du, sa du? Uppskott. Nej! Ja! Det där trodde jag aldrig skulle gå in. Jag såg inte alls det från mitt håll, alltså. Nej, men han petade in den själv. Jaha, säg inte så. Jaha. Nu sa jag att han blev påkörd in i bollen. Det är okej. Okay. Från sin kompis. Den hade inte gått in annars. Klart den hade. Mannen. Gud vad jag tog jag fick ont i armbågen där. Oh. Den träffade mig på väggen! Ja. Nej. Nej! Jag fick fram scoreboarden med handkontrollen. Coolt. Ja, det är rätt det. Ja. Nej. Ha! Nej. Jo. Snyggt. RB menar jag. Ah! Där. Jag tar den här boosten. Mannen! Oh. Nej, så han knockar den över med. Kommer tillbaks. Nej, men jag hinner aldrig skjuta på bollen. Oh my god. Rätt in. Jag visste att den skulle gå in, så därför hoppade jag och försökte rädda den i luften, du vet. Rökelse. Jag tar den. Ja. Gör det, gör det. Pincha höger. Så jävla snyggt! Det var det från båda sidorna. Det såg ut som att det var ett upplägg. Du försökte sätta den, eller hur? Det är klart som fan jag försökte sätta den! Jag trodde du gjorde världens snyggaste upplägg. Ja, fast det gjorde jag ju också. Din boll, ja, sant. Vad jävla timing som du hade där. Ja. Jag åker till vårat mål lite. Ja, gör det. Jag tar den. Inte. Åh, jävlar! Åh, fy fan, det där var snyggt. Jag trodde inte han hade hunnit komma tillbaks där. Fan också. Ja, det var bra timing. Rikta! Jag har aldrig sån där bra timing. Jag är alltid för långt bort när jag ska... Jag tar den! Åh, nej! Så kör du mig, eller så kör du mig bak. Jag körde på dig. Du körde på mig. Ja. Oj. Nej, men nu får de väl ge sig ändå, va? Nej, bollen! Jag är på taket! Nej, men gud! Vad mycket mål det var! Det där var fucking flytmål, och den träffade... Den sista knocken där träffade hans polar och in. Kolla nu. Ja, det gjorde den. Ja. Fan också. Kan vi också få ett sånt flytmål nu? Har varit nice. Ja. Nej, och så fan, jag inte fick boosten. Nej. Klart så fan, jag inte fick med den där. Fuck it, jag måste ha den här boosten. Ja, jag ställer mig i mål lite grann. Jag tar bollen. Ta den. Snyggt. Jag ser inget. Rökmål. Ja. Ställer mig i målet igen. Ja. Ja. Save. By the keeper. Oh, fuck. Jag trodde jag skulle kunna pincha den där. Jag försöker ta den. Nej, egen boost. Hämtar boost. Oh! Fan, jag skruvar ju hela mig när jag håller på. Jo, tack. Välkommen till klubben. Nej! Jag var helt säker på att den skulle gå in där. Ah!
So close, but yet so far. Ja. Jag lägger in den, lägger in den. Ja då! Ja, får jag ta in den själv? Det skiter jag i! Det skiter jag i! Ja, för som vanligt så var jag för långt bort, så jag hann inte fram. Kolla här, bonk! Fan vad bra! Jag vet inte, det kanske hade gått in ändå, det är oklart. Förmodligen inte. Nej, det tror inte jag heller. Förmodligen inte. Jag skjuter upp den! Jag har ingen boost. Inte jag heller. Jo, det hade jag tydligen. Jag hade fullt. Jag är i målet. Jag får jobba hemåt nu. Ja, vi får inte... Fan, nu är jag på taket! Oj. Är det någon som vill prata lite om det där målet? Eller jag säger sprängningen. Åh jävlar! No! Nej fan. Ja! Oh. Ursäkta. Jag sticker härifrån. Gör då. Åh, oh, herregud! Fem skott på mål, jag hade noll. Oh. Frågan är nu, kommer Whippit ranka upp till 100 i den här videon? Gott om folk om. Låt oss gå ut. Jag tror inte det. Shish. Gå, kolla nu, kolla nu. Ja. Jag är 100. Jag rankar upp till 100! Det var ingen som såg det, för att jag vet inte varför. Låser upp något? Jag har låst upp ascoola saker! Jaha, jag ska, bara ta den här också. Jag ska bara ta den här också. Ja, jag gör det. Jag ska bara ta den här också. Vänta. Level up! Level up! Och vi får inte se när jag levelade upp för... Vänta nu, Rocket Pass 76. Men det var inte det som var kul. Det var inte det som var det kuliga. Det kuliga var att jag blev 100. Vart fan blev jag 100 någonstans dock? Min spelare, Polski, kan du berätta för oss vart blev jag 100 någonstans här? Du såg väl att jag blev 100 när jag tog den där XP:n, eller hur? Kan du göra en slowmo på det så att folk ser att jag blev 100, så att det där är bara en clickbait-video? För det är inte en clickbait-video, för jag blev 100, sa Polski. Förklara för oss nu. Ja, hej. Det som hände här när Whippit rankade upp var att jag tror att han tryckte på X av misstag igen, eller på A-knappen för att trycka bort levelbaren. Min forskning visar på det, fast samtidigt kan det vara så att det har varit en bugg. Men Whippit level upp 100 i player level. Det är ens egna level man har som en Rocket League-spelare, va? Sen så har du tier level som är säsongens level. För varje säsong som kommer så får man en tier level. Man rankar upp det med som man spelar. Whippits tier level är 76, men hans player level är 100. Och det kan man se på profile page. Grattis Whippit till din level 100. Förklart oss. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera. Så ses vi helt enkelt imorgon i något helt annat. Ja. Ha det bra. Hej då.